Hejsan, välkommen ny video på min YouTube-kanal. Idag ska jag göra något som jag aldrig har gjort. En galen utmaning, jag ska dricka en öl på en tid. Det är faktiskt 2,8, men se hur det går. Jag har tiden uppe. Vi ska börja om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Laggar, gå som helst, hur som helst. Lite mer än halva på. Klar. 1,25 tog det. Tryck upp. Usch, jag börjar känna mig så yr. Eller jag är så konstig upp mig. Ja. Där ser man. Fy fan. Hoppas ni gillar min video. Jag gjorde en galen utmaning jag aldrig gjort för. Men det var det värsta jag någonsin vet. Det var det värsta jag någonsin gjort. På tid också. Fy fan så grann alltså. Usch. Det ska vara en 50 centiliter. Där. Där. Så om ni vill utmana mig på 1,25. Då får ni utmana mig om ni vill. Det är viktigt att utmana mig. Ursäkta mina rakor. Det är det värsta jag vet. Jag har en snabbt på deras kissen sen. Ja, men vi hörs nästa video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så hörs vi. Hejdå! Uff, fy fan.